Gunilla är här och besöker oss ifrån Ersta Sköndals högskola. Och hon kommer att prata om hästen och hundens terapeutiska roll. Så, god morgon allihopa. Hörs jag? Ja, bra, då slipper jag hålla i den här. Då ska jag börja med att be att få tacka dig Malin för att jag fick komma hit. När jag lyssnade på dig nu så konstaterar man ju snabbt att det är ju väldigt många begrepp som är gemensamma för det som vi forskar om och det som ni forskar om. Hälsa och livsstilens betydelse för hälsa och välfärd är ju någonting som rör framtidens människor hälsa också, så att det går ju lätt att översätta många av de här frågorna som du tog upp som ni håller på med. Och därför är jag särskilt glad för att ni bjöd in mig. Jag tycker att det här är ett väldigt stort område, så lite svårt är det att tala om det här på kort tid. Men jag ska försöka, och det jag säger här nu idag, det grundar sig på två forskningsprojekt som jag har haft under senare tid. Och det är ett projekt som heter Hästen som terapeutiskt verktyg om ridterapi, livskvalitet och välbefinnande. Och det handlade om några strokedrabbade personer som fick rida som led i sin rehabilitering. Och jag ska ge ett par exempel på vad de har sagt om detta. Och det projektet har jag haft tillsammans med Pia Tillberg som är sjukgymnast och ridterapeut, och den skulle jag vilja påstå som är ledande på det området i Sverige. Efter det så fick vi också medel för att undersöka hinder och möjligheter för vårdgivare att ordinera ridterapi. För det är ju inte så självklart och så enkelt för de som önskar få det och de som önskar anordna det att göra det. Och det finns. Det är ett projekt som alldeles nyligen är avslutat, och i fredags så kom det från trycket en rapport som jag har med mig ett par exemplar, och annars så kan man också hitta den på nätet. Vi har ett större forskningsprogram på Ersta Sköndal högskola som vi helt enkelt har kallat för Hästen, hunden och den mänskliga hälsan. Och om någon är intresserad så finns det broschyrer som talar om vilka projekt som, förutom de här som jag har nämnt, som ingår i det programmet. Nu ska vi se. Ja, mina hållpunkter då för de här minuterna är att jag tänker säga någonting om benämningar. Vad är det för begrepp som vi använder när vi talar om djur i vården? Och jag ska också försöka förklara hur djuren har kommit in i vårdetiken, som är mitt eget forskningsområde. Och sen säger jag då något specifikt om hästen i rehabilitering. Och som jag sa, jag ger några exempel på det. Jag ska säga något lite kort också om hunden i demensvården. Och så något om begreppen hälsa och välfärd. Och sen så ska jag avsluta med att säga något om vad jag tycker är angeläget att forska om i framtiden. När man tittar på den forskning som har gjorts på det här området, som i omfattning inte är särskilt imponerande, men så är det framförallt förvirrande därför att det är så väldigt många olika begrepp i omlopp. Det stod på min första sida här, så stod det begreppet ridterapi, och det är ett begrepp som inte direkt kanske mönstras ut, men där man mer och mer börjar istället för ridterapi att tala om hästunderstödd terapi eller hästunderstödda aktiviteter, som ofta förkortas på det här sättet som det står här då, HUT eller HUA. Och varför det då, kan man undra? Ja, framförallt så är den begreppsförskjutningen föranledd av att begreppet ridterapi kan ge associationer till att den behandlingsformen huvudsakligen har att göra med ridmoment.
Men det är så mycket mera som är inkluderat i den behandlingen. För det är både uppsuttna aktiviteter och avsuttna aktiviteter. Och när man talar om andra djur då, så är det på motsvarande sätt så då att man talar om djurassisterad terapi eller djurassisterade aktiviteter. Och skillnaden är då att i det första, djurassisterad terapi, där tänker man sig att djuret har en specifik roll som är kopplad till en patients speciella mål i en behandlingsplan. Men om man talar om djurassisterade aktiviteter, då tänker man sig att djuret, hunden eller katten, genom sin blotta närvaro har positiva effekter i någon mening, men inte direkt kopplat då till en punkt i en behandlingsplan. Och på engelska så finns det motsvarande benämningar då, i equine assisted therapy eller activities, och animal assisted therapy eller animal assisted activities. Men som sagt, när man tittar på forskningen så är det en mängd begrepp som florerar, och det vore i sig ett önskvärt område att få någon slags konsensus om vad det är vi talar om när vi talar om djur i vården. Och det har vi ett projekt på gång att fördjupa oss i. Ja, som sagt, mitt eget forskningsområde är vårdetik, och då är det många som frågar, och som frågar väldigt kritiskt vad djuren har att göra i vårdetiken, som traditionellt sett har hållit på med människor. Men just eftersom vi håller på med problem i vården, så är det ju inte alls konstigt, eftersom fler och fler behandlingar företas med hjälp av djur. Och bara det gör ju att det är en väldigt naturlig koppling. Men sen så är vi väldigt intresserade också av begreppsutredningar som har med det här breda området vårdetik att göra. Och då är ju just hälsa och livskvalitet som är begrepp som det inte finns någon absolut konsensus kring, utan en mängd olika teoribildningar är sådana begrepp som är intressanta. Och där är det dels intressant att jämföra hur man använder de här begreppen i människornas värld respektive i djurens värld. Och dels är det intressant att se vad djuren gör för vår hälsa och livskvalitet och vårt välbefinnande. Vi är också intresserade av vilka etiska principer det är som styr vård och behandling och omsorg och socialt arbete, och hur de principerna kommer till uttryck i verkligheten, om de nu överhuvudtaget kommer till uttryck. Och det är en princip som jag ska säga något om sen, som heter principen om helhetssyn, som är central när vi talar om rehabilitering. För jag kommer inte att tala så mycket om vård i allmänhet, utan just om rehabilitering. Och då är det också en viktig punkt för oss som sysslar med vårdetik att undersöka vad själva begreppet rehabilitering står för, och om det som samhället officiellt har deklarerat ska vara rehabiliteringens syfte, om det kommer till uttryck. Och där i rehabiliteringsbegreppet så kommer ju också begrepp som handlingsförmåga och värdighet in också. Även flera andra begrepp, men om jag bara tar några. Kort sagt så är vårdetik ett ämne som försöker ringa in etiska aspekter på all slags människovård. Socialstyrelsen har tillsammans med Sveriges kommuner och landsting kommit överens om att rehabilitering bör beskrivas på det här sättet, och det ska ha då effekter för när man planerar rehabiliteringsinsatser. Och rehabilitering syftar då naturligtvis till att återställa funktioner som påverkats av en skada eller sjukdom, men det syftar också till att öka livskvaliteten och ge möjlighet för människor som av en eller annan orsak missgynnats i livet att kunna fungera självständigt i samhällslivet. Och själva begreppet rehabilitering, om man tittar i till exempel i några vanliga
ordböcker så har rehabilitering att göra med att återge någon hennes anseende eller värdighet. Det som också finns fastställt i officiella deklarationer, och det är sedan flera decennier tillbaka, det gäller inte bara rehabilitering, men det är särskilt betonat där, men egentligen all vård och omsorg ska ta sin utgångspunkt i principen om helhetssyn. Och det innebär att man inte bara då ska beakta en människas fysiska funktionsnedsättningar och hennes medicinska problem, utan att man måste också se till kognitiva, mentala och psykosociala faktorer. Och det är ytterst centralt, och jag ska säga något om hur just hästen kan och hästunderstödd terapi kan bidra till en holistisk syn på människors problem, och där principen om helhetssyn då kanske kan tänkas bli förverkligad. Som jag sa så har jag då haft förmånen att utföra ett forskningsprojekt där några strokedrabbade personer fick rida som led i sin rehabilitering. Och jag glömde att säga när jag snabbt nämnde de projekten att de är båda finansierade av Stiftelsen Hästforskning. Hästunderstödd terapi är en väldigt komplex behandling. Jag sa ju att det omfattade både uppsuttna aktiviteter uppsuttna och avsuttna aktiviteter. Och både uppsuttet och avsuttet så finns det ju oändliga möjligheter att variera övningar och träning som går mycket lätt att anpassa till individuella funktionsnedsättningar och förmågor. Vad jag kanske också borde ha sagt när det gällde djuren i vårdetiken, det är ju just när det gäller hästen, så kan hästen bli en brygga för patienten mellan kliniken och tillvaron utanför. Hon eller han ska färdas till ridanläggningen där terapin äger rum. Bara det att komma utanför klinikens murar. Hon möter hästen i stallet. Hon tar sig an uppsittningens komplicerade rörelser och kommunicerar med hästen. Hon rider i ett ridhus eller ut i naturen, så en annan miljö än kliniken. Och efteråt så tillbringar hon kanske en stund med hästen och ger den en morot eller ett äpple som tack. Och på det sättet, det här låter ju så enkelt när man bara radar upp det på det här sättet. Men vad är det som händer? Jo, hästen kommer att beröra många olika skikt i en människas totala kapacitet. Hennes planeringsförmåga, hennes rörelseförmåga, hennes kognitiva förmåga och sinnes- och perceptionsförmåga, för att bara nämna några av de förmågor som hästen kan påverka. När det gäller livskvalitetsbegreppet så finns det ju en mängd teoribildningar om vad livskvalitet kan vara för någonting. Och den äldsta teoribildningen kring detta har vi från Aristoteles för 2400 år sedan. Och Aristoteles begreppsbildning har jag i tidigare forskning använt mig en hel del av. Och då har jag i den här forskningen om häst i rehabiliteringen använt mig av några viktiga begrepp. Om vi börjar med de två som står nedanför det första, så frågades Aristoteles så här vad det goda för människor kan vara. Jo, och då tänkte han så här att livet består av handlingar, men de här handlingarna, de är på lite olika sätt. Och då urskilde Aristoteles mycket grovt sett två olika slag av handlingar. Det första slaget, det kallade han poesis, och det är handlingar som värderas först utifrån att de åstadkommer ett visst resultat. Vi tar något exempel, om till exempel en skomakare som lagar en sko, då värderar vi den här skon, hur fin den blev, när vi har sett då hur den, vi värderar inte själva hans arbete utan just vad som blir resultatet. Men den andra
typen av handlingar som Aristoteles skrev om och där han menade att det etiska ligger, det är handlingar som inte frågar efter något speciellt resultat eller syfte, utan där värdet ligger inneboende i själva utförandet av handlingen. Och då, om jag ska försöka ta något annat exempel, en person till exempel som tycker om att promenera, gå ut i skogen eller någonting, promenerar och det ligger ett värde i själva promenerandet utan att man går till ett speciellt mål. Men om jag till exempel promenerar till bussen som ska ta mig till jobbet, då får den här handlingen en annan dimension. Då blir det snarare den här poesis då, att jag gör något för att åstadkomma någonting annat. Och i vården skulle jag vilja påstå, och det har jag skrivit om i andra sammanhang, så är vi fullständigt fixerade vid de här handlingarna som ska åstadkomma ett specifikt resultat och bortser ifrån att människor också har behov av att få utföra sånt som är värdefullt alldeles i sin egen rätt. Alla som rider vet att ridning kan innehålla sådana moment och samtidigt vara kombinerade med att man vill åstadkomma något resultat. Men, och de här handlingarna är ofta sammanflätade i det mänskliga livet. Vad Aristoteles också sa, som är ett begrepp som är hemskt centralt just i rehabilitering, det är att i människor så finns det inneboende en drivkraft att liksom komma vidare, att tänja på våra gränser. Och när vi gör det för att liksom uppnå ett bortomliggande mål, så måste varje steg i den här strävan också vara meningsfull, och det där är hemskt viktigt i rehabilitering. Och då så tar jag nu ett citat ifrån en av de personer som hade drabbats av en stroke och som fick rida i det här projektet som jag hade nämnt. Och då jämför hon andra träningsformer och säger att det värsta är gymmet. För det är ju inte så intressant att stå och dra i några rep eller i maskiner. Men i ridningen däremot så känner jag att jag tränar upp musklerna samtidigt som det ger stimulans. Så att det är liksom både det här praxis och poesis som är förenade här. Man lär sig något nytt och det känns meningsfullt. Och ridningen ökar ens lust att träna mer och komma vidare. Och det är alltså den här telos, den här mänskliga drivkraften att nå ett bortomliggande mål som är så centralt i rehabiliteringen. En annan man i det här projektet, och det var den man som var svårast skadad och hade en halsid i pares. Han talade om hur ridningen hade förändrat hans sätt att gå. Och då vill jag betona att det här projektet gick inte ut på att i någon mening mäta funktioner, alltså att man kunde gå si och så långt före ridningen och si och så långt efteråt, utan det handlade om att ta reda på de här personernas upplevelser och erfarenheter av den här behandlingsformen. Men hur som helst så säger den här mannen då att han har fått en annan funktion i högerbenet. Man får en hint om att man kan reglera knät fram och tillbaka, och det har påskyndats av ridningen. Och han har också fått hjälp med vissa saker med ryggmusklerna. Och så säger han att de som har sett mig säger också att jag rör mig mer naturligt. Och det som är svårt att se här när man bryter loss ett citat, det var att för den här mannen så betydde detta i första hand någonting för hans upplevelse av personlig värdighet. Så just det här att andra såg att han rörde sig på ett mer naturligt sätt. Det finns mängder av citat som vi har analyserat och beskrivit och argumenterat för varför hästunderstödd terapi kan vara befogat i neurologisk rehabilitering, och det har jag skrivit utförligt om i en bok som, om någon är intresserad, så kan jag lämna referens till den. Men man kan säga då att lite översiktligt här att vad hästunderstödd terapi kan göra är då att det stimulerar lusten till lärande, som vi såg i det här första citatet, och det kan också bidra till upplevelser av värdighet. Det här med lärande är nog ohyggligt viktigt just för
personer som har drabbats av stroke. Eftersom, som många säkert känner till, så är det så många förmågor som drabbas att man kan behöva inte bara lära nytt utan kanske framförallt lära om sådana saker som man på ett självklart sätt kunde tidigare. Många drabbas ju till exempel av afasi och måste lära sig både att tala och läsa och räkna. Och då händer det tyvärr i vården att människor som då har drabbats av stroke, att de liksom får höra att det nästan inte är någon idé, för att nu är det så här när jag har drabbats av stroke. Och då var det de här fyra personerna sa entydigt att just detta, att man motsäger detta, att man inte skulle kunna lära sig nytt, det är mycket viktigt för att komma vidare och att känna sig som en värdig person. Vad vi också såg i det där citatet med gångförmågan, det är alltså att det, den hästunderstödda terapin har kunnat underlätta självförståelsen för vad man klarar av för olika aspekter i ens egen förmåga. Det kan också öka livskvaliteten, och då beror det på vad man menar med livskvalitet, men i det här fallet då hälsorelaterad livskvalitet, som i stort sett innebär då att man kan få utföra värdefulla handlingar av det slaget som Aristoteles sa som ett praxis, som är alltså sånt som är alldeles värdefullt i sin egen rätt. Det finns ju stora fördelar med hästunderstödd terapi, och det är väl kanske framförallt detta då att den går att skräddarsy för individuella syften och mål, just precis på grund av det som jag sa, att det är en sån komplex behandlingsform som innefattar så många olika moment, och det kan bli en sån varierad träning, så att den är nog nästan unik på det sättet. En annan viktig aspekt när man talar om fördelar med hästunderstödd terapi, det är just att det är en riktig aktivitet. Det är inte någonting som är uppfunnet i rehabiliteringssyfte. För att om man nu talar om de uppsuttna aktiviteterna, så är ju det man lär sig, det är ju ridteknik. Det är ju ingenting annat, utan det är en riktig aktivitet. Därför så är också hästunderstödd terapi väldigt intressant som någon slags jämlikhetsfaktor. Därför att inför hästen så är vi alla jämlika. Hästen bryr sig inte om ifall du är sjuk eller frisk eller rik eller fattig eller någonting annat. Och det tycker jag också är en intressant fråga, där med hästen som jämlikhetsfaktor. Men det finns det inte utrymme för att tala om här. Som jag sa så menar vi också att den hästunderstödda terapin kan på ett annat sätt än vad de flesta andra behandlingsformer gör främja ett holistiskt förhållningssätt och förverkliga den här principen om helhetssyn, just för att det är nödvändigt att hästen tar så många förmågor av en människas totala kapacitet i anspråk. När det gäller hunden i människovården så är det ännu svårare när man tittar på forskning om detta, och det beror mycket på den här diffusa begreppsbildningen. Därför att ofta så blandas hunden ihop med andra djur då. Man talar om det där animal assisted activities. Men mer och mer så har ju hunden börjat få en specifik roll i människovården. Och det är ju så då att en vårdhund hjälper även till i strokevård. Och vad hunden gör då är att den hjälper till med träning av balansförmågan. Vi har inom Ersta diakoni så finns Nordens första barnhospice.
Och där tjänstgör även en hund. Sen ett år tillbaka från början när Ersta barnhospice öppnade. Och där är det mera frågan om det där AAA, att liksom hunden genom sin blotta närvaro skapar positiva effekter i den tunga och tragiska vårdmiljö som det där är. Inom vårt forskningsprogram på Ersta Sköndal högskola så har vi ett projekt som rör just hundens roll i demensvården. Och det finns ju på andra ställen också, men vad det handlar om i det projekt som vi har, det är då att det är demenssjuka personer som får kontakter med hunden remitterade till sig. Så det är inte så att man bara kan be att få träffa en hund eller så, utan det sker under utifrån speciella förutsättningar och i mycket ordnade former. Och vad handlar det om då? Vad är det djuret, vad är det hunden gör? Ja, man kan sammanfatta det med att det handlar om de här sakerna som jag har skrivit upp här. Om bemötande för hunden. Möter en demenssjuka personen med till exempel svansviftningar och pussar och sånt där, och så uppstår det någonting i detta möte som visar sig väldigt intressant. Det här projektet kan jag inte tala om några resultat utifrån, därför att den här datainsamlingen håller på. Och vad som sedan sker, det är då att de håller på med någon form av bollspel där hunden går och hämtar en boll och går fram till personen som ska kasta bollen. Och hunden är väldigt uppmärksam, så att den märker hur hårt eller häftigt den kan dra i bollen, och det uppstår någon slags dragkamp. Och sen så ingår det också sådana här moment då att patienten lockar på hunden och ger godis, och de pratar och det uppstår kommunikation. Och det här är mycket intressant, för att vi såg alldeles nyligen då en mycket gravt demenssjuk kvinna som hade varit afatisk länge, och som efter, jag vet inte exakt hur länge, men efter ett tag som inte var så imponerande långt, så började den här kvinnan tala, och det hade hon alltså inte gjort då på mycket, mycket lång tid. Hunden har ju en specifik utbildning för att tjänstgöra på det här sättet, och jag vet inte, men jag antar att det är ganska ansträngande och krävande, så att hunden arbetar ju då i begränsade arbetspass, och det finns ju en väldigt sträng arbetsmiljö kring hundens tjänstgöring. Lite snabbt då, det som jag tycker är väldigt spännande och som framgick redan när du introducerade den här dagen, det är ju då att vi har så oerhört mycket att lära av varandra när det gäller begreppsbildning, tror jag. Och om man tittar på hälsobegreppet bara så oerhört översiktligt, så ses det ju som fundamentalt i människornas värld, för att det ses som förutsättningen då för att vi ska kunna arbeta oss och engagera oss i arbete och i politiska aktiviteter. Och hälsa ses också som en förutsättning för mänskliga relationer, för kärlek och vänskap. Sen finns det en rad teoribildningar, en del som går igen, som kanske har under tider dominerat en ganska strikt biomedicinsk uppfattning om hälsa. Men numera så tror jag att de flesta hälsoteoretiker ser på hälsa mycket vidare och eftersträvar ett holistiskt hälsobegrepp som alltså inte bara har med medicinska funktioner och förmågor att göra. Men om man tittar på hälsa då i djurens värld som det har skrivits om, så ses det som inte så att säga från djurets synpunkter, utan mer som ett medel för att uppnå externa mål, som till exempel en bra mjölk- och köttproduktion, eller att djuren ska vara friska för att vi ska ha nöje av dem. Och den här instrumentella synen tror jag att vi är på väg bort ifrån. Men där tror jag att man kan
se väldigt mycket på en del holistiska hälsoteorier som används i människors värld för att fördjupa ett sådant begrepp i djurens värld. När man tittar på välfärdsbegreppet så är det också lite annorlunda hur det har använts. I människornas värld så har det varit en central roll både i etiken och politiken ända sedan Platons och Aristoteles dagar. Och vi talar ju om hälsorelaterad livskvalitet som jag sa nyss med det här exemplet vi hade. Som innebär i stort sett möjligheten att få utföra viktiga aktiviteter samtidigt som det sker då med en känsla av tillfredsställelse med livet i stort. Men i djurens värld så har välfärd då sett i huvudsak som ett skydd mot mänsklig grymhet. Min kollega Lennart Nordenfelt har skrivit en mycket intressant bok där han har just jämfört dessa begrepp och några andra begrepp i djurens och människornas värld. Det här är bara ett axplock, men kanske några väldigt viktiga frågor som jag tror att det skulle vara värdefullt att forska omkring. Och då tänker jag mig att man kan se på, när det gäller människovården då, på sådana grupper som inte har varit särskilt uppmärksammade och definitivt inte tillräckligt uppmärksammade. Och då gäller det barn som har en autismspektrumdiagnos där det finns ett fåtal studier som visar på att barns lärande kan främjas med hjälp av umgänge med hästen och allt som man gör i ett stall med hästen och även med ridning. Men där behövs det mycket mera. Och flickor som är utsatta för, som har varit utsatta för sexuella övergrepp är också en i samhället förbisedd målgrupp. Och där har vi ett projekt på Ersta Sköndal högskola. Jag har en doktorand som har börjat nu som ska göra en sån studie där vi ska se vad hästens specifika bidrag i rehabiliteringen av dessa unga kvinnor innebär. Och i det projektet ska vi också försöka att fördjupa förståelsen för relationen mellan häst och människa. För man kan utvärdera hur mycket som helst, men om man inte på ett djupare plan ägnar sig åt förståelsen för den här specifika relationen så kommer man inte så långt. Jag tror också som du sa när du introducerade att det behövs väldigt mycket tvärvetenskapliga studier därför att vi kan dra stora lärdomar av olika discipliners tolkning och användning av begrepp i de här områdena. Och jag skulle kunna gå in på, men det hinner vi inte på, lite mer specifikt vad olika discipliner kan bidra med. Här, moment 22 har jag skrivit. Det finns ju i Sverige en mycket egendomlig idé om att alla människor ska ta ett eget ansvar för sin hälsa och sådär. Men för de som har drabbats av en svår sjukdom så finns det ett tomrum, det är det jag kallat för moment 22, när man är för frisk för att vara kvar på kliniken men för sjuk för att fullt ut kunna ta det där ansvaret så att man behöver lite assistans eller lite hjälp. Och det, liksom, det finns ingen instans i samhället som håller på med det och det skulle man behöva titta på hur man kan ordna en sådan övergång från sjukvård till friskvård, hjälp att åka till stallet, få lite assistans. Det har vi skrivit om hur det skulle kunna ordnas i den här rapporten som heter Ridterapi, fakta och framtid. Jag började med en av mina första såna här PowerPoint-bilder. Det handlade då om att det är en väldigt svajig begrepps- och teoribildning på det här området och det är oerhört angeläget att som forskare bidra till det. Då vill jag börja med att tacka dig Gunilla så väldigt mycket för ditt fantastiskt intressanta föredrag. För mig personligen måste jag säga att det känns som en konstig lättnad att det finns människor som håller på med vetenskap och som verkligen ser värdet av djuren för oss. Jag hoppas innerligt att när jag väl blir dement att någon låter mig umgås med djur.
Om någon har en kortare fråga så får ni jättegärna ställa den till Gunilla nu när förmiddagens alla föredragshållare är klara, så kommer vi ha en halvtimmas diskussion där alla föredragshållarna har möjlighet att svara på era frågor. Har ni tittat någonting på katternas betydelse i terapi? Nej, tyvärr. Alltså, vi skulle vilja ha ett sånt projekt också. Det finns ju såna här underbara anekdoter om hur, framförallt från New York, om katter i demensboende. Men tyvärr, det har vi inte. Vi skulle vilja. Det finns ju en självklar också självklart skäl till att det är lättare att se på hundar och hästar än på katter, eftersom hundar och hästar kan utbildas för sin uppgift, men det är lite svårt att utbilda katten. Någon annan som känner sig manad innan vi går över till nästa föredragshållare? Hur mycket motvind har det varit mot att introducera djur i vården? Jag tänkte på allergitankarna. När det gäller hunden då, så utför man ju ganska noggranna undersökningar så där att det inte ska finnas risker. För sånt får man ju beakta naturligtvis. Men det har inte funnits särskilt mycket motstånd. Jag tror att allergirisken är betydligt överdriven. Det är någonting som man använder för att liksom, ja, det här kan vi inte ha. Ja, då tackar vi Gunilla.